Det är onsdag den 1 april. Jag befinner mig i karantän ihop med miljoner andra människor på denna jord. Men det påverkar ju också världens ekonomier, däribland tillväxtmarknader. Så, hur har de här länderna som Brasilien, Sydkorea och Kina och andra tillväxtmarknader påverkats? Det är dagens ämne. Det här är EFN Marknad. Ja, då hälsar jag dig varmt välkommen Lisa Sidding. Välkommen. Tack så mycket. Du håller på med tillväxtmarknader och jag gissar på att det har stökat där också som alla marknader gör just nu, eller hur? Ja, självklart. Det har ju varit väldigt volatilt de senaste veckorna och vi har sett en hel del nedgångar nu i spåren av den här coronakrisen självfallet. Och är det några länder eller regioner som har drabbats hårdare eller finns det några vinnare eller hur ser det ut bland regionerna? Så det där har skiftat lite grann över tid. Vi vet ju att viruset startade i Kina i Asien och då var det ju de som drabbades värst. Sen har det här viruset dragit lite grann från öster till väster och där vi har sett de största nedgångarna om man också räknar in valutan här. Så är en av de länderna i Brasilien där det har gått ner oerhört mycket både på aktiemarknaden och valutamarknaden. Och där ser vi nu också att fallen av corona ökar och debatten kring hur man ska hantera det här är ganska heta. Bolsonaro kanske inte den som förespråkar karantän mest direkt, snarare tvärtom. Men samtidigt, vi har ju Asien som du nämnde, börja med vad de som var där problemet började egentligen. Men de har hört det här och börjat öppna upp ekonomin till exempel i Kina. Hur har de tagit sig igenom det här? Men de har ju tagit sig igenom den akuta krisen och den första fasen och framförallt så var det där som vi vet koncentrerat till Wuhan och där har man ju faktiskt också börjat öppna upp och Kina börjar ju komma igen nu. Det vi kan se det är ju att fallen ökar lite grann igen då när man gör det. Så att de har ju inte öppnat upp allt och de är ju väldigt uppmärksamma på den här utvecklingen nu. Så jag tror inte man ska blåsa faran över för Kina heller. Men visst, de har ju kommit mycket längre i det här förloppet kanske. I alla fall första vågen då, än vad man har gjort i många andra delar av världen. Ja, om vi pratar om aktiemarknaden. Förutom Kina kan vi också prata om Sydkorea och Taiwan och Japan. När man ser att det har blivit mer kontrollerat blir det också enklare för er att göra en prognos på hur mycket det har påverkat. Eller är det fortfarande jättesvårt? Men det är ju jättesvårt för att många av de här ekonomierna är beroende av global efterfrågan, inte minst Taiwan och Korea som är väldigt beroende av teknologiexport och investeringar i de sektorerna för sin egen industri. Och om det var ett produktionsproblem från början så är det ju ett efterfrågeproblem nu och där vet vi ju inte riktigt hur det här kommer spela ut, hur djup och hur lång var den här krisen kommer vara. Det har varit mycket diskussion de senaste dagarna till exempel om att mobiltelefonförsäljningen är väldigt svag och det kanske inte är så jättekonstigt då, att det är så just nu och många av de bolagen har fått lite stryk på börserna senaste dagarna bara nu, bland annat Taiwan Semiconductor som vi har där man menar på att det finns lite för stora lager nu. Men någonstans så känns det som att mobiltelefoner kommer nog alla vilja ha ändå, så jag kanske inte är absolut mest orolig för att man inte ska köpa en mobiltelefon så småningom, men vi vet ju inte riktigt hur det här kommer utspela sig. Men om problemet är för de asiatiska bolagen som har mycket export och där efterfrågan kan vara svår, hur ser det ut med inhemska konsumtionen? De bolagen som riktar sig mot Kina, Sydkorea, Japan, Taiwan, de borde kanske klara det här bra. Nej, men det har de ju inte gjort, utan det är klart att när Kina var nedstängt under den tiden så var det ju oerhört svaga siffror i Kina också. Det där slog ju för all del inte lika över hela linjen. Vi vet ju från det vi upplever i resten av världen nu också att bolag sådana som säljer typ ICA och Coop fortsatte ju gå helt okej där. Vi har ju sett på ett av våra största innehav Tencent som bland annat har mycket mobilspel att konsumtionen av deras produkter, både mobilspel och chatt och andra digitala tjänster ökade under den här perioden och det är ju också inriktat mot konsumenten. Även online-spelen, de drabbades ju mycket liksom online-handeln men kanske inte lika mycket där man ändå klickade hem en del varor.
Ett exempel på det är att både Adidas, det globala bolaget, och bland annat kinesiska Li Ning har rapporterat här nu och visar ändå på att mycket av deras försäljning av gympadojor flyttade online. Den försvann inte helt. Så att konsumtionsmönstret har ju förändrats, men det är klart att de har ju också drabbats jättehårt, de asiatiska konsumentspelen. Det är ju inte tu tal om det. Men om vi då tittar på, du nämner ju Tencent som gör mobil och annat, och de var ju redan stora innan det här. Finns det ett scenario där Tencent och Alibaba, som gör mycket onlineförsäljning, att de tar ännu större marknadsandelar och blir ännu större efter krisen, även efter när det är över? Ja, jag tror det, för att jag tror att många har sett att de har varit stabila, att de har funnits där. Det kan ju också vara så då att de tjänar på att de är väldigt starka och stora och har mycket kapital att satsa, medan vissa andra då uppstickare kanske inte klarar sig lika bra och får backa sina insatser för att ta marknadsandelar i det här läget. Så att det är ju det vi ofta ser i kriser, och någonting som vi fokuserar jättemycket på i våra investeringar nu. Det gör vi för sig alltid, men det är just marknadsledare. De tenderar att klara sig mycket bättre genom och ut ur sådana här kriser än vad kanske de med lägre marknadsandel gör. Så det tror jag absolut att så kan bli fallet. Och hur tittar ni på balansräkningar och sånt? Letar ni efter dem med en stor kass som skulle kunna investera nu? Eller tar ni chansen på bolag som är väldigt lågt värderade men kanske en instabil kassa och balansräkning? Hur ser ni på det? Nej, men vi är alltid noga med starka balansräkningar, och det tror jag man ska vara ännu mer noga med nu. För det är ju precis som du säger, de bolagen som har muskler, finansiella muskler, och kan investera både i egna nya investeringar men kanske också köpa upp andra bolag som får det tuffare med rätt exponering. De kan ju komma mycket starkare ur krisen, och det har vi sett många gånger. Dessutom så är det ju så att det är ju tufft på kreditmarknaderna där ute för många just nu, och man då inte behöver gå till kreditmarknaden för att få mer kapital, eller till kapitalmarknaden överhuvudtaget för mer kapital. I den här fasen så är det ju väldigt, väldigt positivt. Så att det är viktigt. Marknadsledare med starka balansräkningar, det gillar vi, och det gillar vi för sig. Även när det inte är coronakris. Och när ni, jag gissar på att du lyssnar på vad företagen säger och hur de agerar och när de lämnar rapporter. Vad är det ni vill höra från företagen nu? Vill ni höra att de ska investera tungt och använda kassan? Eller vill ni att de ska vara mer försiktiga och kolla hur krisen går? Hur tänker ni där? Alltså, jag tror att det är jättesvårt att säga vad man vill höra från bolagen just nu. För de vet ju inte så mycket de heller. De sitter ju mitt i samma kris som vi och sitter och jobbar hemma och försöker hantera saker dag för dag. Men det är klart att vi vill gärna höra att de har koll på läget, att de har kapital, att de har en marknad som fungerar fortfarande. Och sen så tror jag att vilka investeringsmöjligheter som uppkommer, det kommer visa sig efterhand. Jag tror inte att det är så jättemånga som planerar att investera massivt nu utan att ha sett objektet de skulle köpa eller det de ska investera i. Så snarare kanske att de försöker fortsätta som när man gick in i det här. Just nu, det är nog det mest realistiska i alla fall. Och har du en eller två aktiecase som du tycker är ännu mer intressant just nu som kommer klara det här bra? Ja, vi har ju sett exempel på det, på bland annat Tencent och Alibaba i Kina, och den typen av bolag, de starka marknadsledarna som jobbar framförallt med digitalisering. Det är klart att de har vi gillat länge, och de tror jag klarar sig bra och kommer stärka sina positioner ute ur det här. Nu sitter vi och gör en Skype-intervju här, och det är många som har lärt sig att använda digitala hjälpmedel och gå ännu mer online här, och jag tror att många bolag och privatpersoner förstår hur viktigt det är att ha allt den infrastrukturen på plats, så att den typen av investeringar snarare kommer liksom accelerera än sjunka tillbaka där det finns kapital när vi kommer ut ur det här. Så att där finns det många intressanta bolag att titta på. Sen är det klart att i den här fasen så blir det också en del annat utbombat, och då ska man titta på det. Och bara en avslutning kring just Tencent och Alibaba. De har ju varit stora sedan tidigare. Nu kommer stimulanser i flera länder, däribland Kina har man börjat stimulera ekonomin. De har haft onlineförsäljning och food delivery och annat på
både Tencent och Alibaba. De har haft mycket mobilspel för Tencent och mycket onlineförsäljning hos Alibaba och tar de aktieandelar. Mm. Efter den här krisen är det stora möjligheter för dessa att bara dominera hur mycket mer som helst? Eller finns det inte någon risk? Det finns alltid risker. Det finns många risker. Men jag tror att det är väldigt stora stabila bolag och de gynnas av en trend som är mycket större än den här coronakrisen. Och om den har förändrats alls så har den förändrats till deras fördel. Så att vi hade stora investeringar i dem sedan tidigare och det är vi väldigt, väldigt trygga med. Även in i framtiden. Sen kommer aktierna alltid vara de som går bäst. Nej, det vet jag inte. Det är klart att det kommer finnas faser där cykliska rallyn kommer och de här kommer lite efter under kortare perioder. Och kan man förklara det bara kort som att de har megatrender med sig men att corona har påskyndat detta? Ja, det har åtminstone inte förstört den megatrenden. Och det tror jag man ska vara väldigt glad för. Om något så har det stärkt den. Du, stort tack för det, Lisa Synning. Det var allt vi har ifrån EFN Marknad idag. Vi är såklart tillbaka imorgon 11:45. Missa inte oss då. På återseende.